Vi är i Sverige väldigt bra på att konsumera textil. Vi köper över 13 kilo per person och år. Däremot är vi väldigt dåliga på att ta hand om våra textilier när vi vill göra oss av med dem. Vi slänger 8 kilo rakt i soppåsen. Vi ligger på en återanvändningsgrad av textil, alltså second hand-användning, på 20%. Och vi materialåtervinner så lite som 5% av det som sätts på marknaden. Det betyder att vi har stor potential att öka resurseffektiviteten i textilkedjan genom att samla in material bättre, men även att återanvända och materialåtervinna mer textil än vi gör idag. Dagens textilsortering sker manuellt. Det vi vill testa i projektet är att använda automatiserad sortering för att bättre sortera textilierna i olika fibertyper. Vi hoppas kunna sortera textil på ett mer effektivt sätt och kunna generera högkvalitativa textilfraktioner som materialåtervinnarna kan använda i sina processer på ett mer effektivt sätt. Här ser vi själva sensorenheten som är den som registrerar vilket material det rör sig om. Vi använder oss av nära infraröd spektroskopi. Vi belyser plaggen med nära infrarött ljus. Olika material absorberar olika våglängder i ljuset. Ljuset som reflekteras detekteras i sensorer och bildar ett spektrum. Och beroende på vilket spektrum det är kan maskinen avgöra vilket material det rör sig om. Till exempel bomull, polyester, ull och så vidare. För att en automatiserad textilsortering ska vara ekonomiskt lönsam så måste vi ha stora volymer textil som vi sorterar för materialåtervinning. Och det matchar även det som materialåtervinnarna eller klädföretagen kräver för att de ska ställa om sin produktion till mer återvunna fibrer. Och det börjar med att konsumenterna måste bli bättre på att lämna in sina gamla textilier.